21 och 41, faktorisera. Eh, b, a är b upphöjt till 2 minus 2b plus 1. Som ni ser b är en kvadrat, 1 är också en kvadrat. Så det måste vara kvadreringsregel. Vi har också negativt 2, så det måste vara b minus 1 upphöjt till 2. Prova multiplicera med regel om ni får ursprungliga eh, uppgiften så är det ni har faktoriserat rätt. Titta på B. b. Eh, X upphöjt till 2 adderar med 10x adderar med 25. X upphöjt till 2 är en kvadrat 25 också är en kvadrat där 5 uppjö till 2. Och sen i tio så hittar vi 2 multiplicerar med x multiplicerar med 5. Så det måste vara kvadreringsregel att faktorisera så har vi x hade med 5 upphöjligt till 2. C har vi x2, subtraherar vi det med 24x, adderar det med 144. x24 till 2 kvadrat, 144 är en kvadrat, 12 upphöjt till 2. 24 om jag kan hitta negativ 2 multiplicerar med x multiplicerar med 12. Ja, det var 24. Okej, okay, så det måste vara x subtraherar med 12 par a parantes upphöjdel 2 eh, d den annan tänna den annan tänna e d så har vi 16 a upphöjdel 2 adderas med 2 chefir a adderas med nio G16 okay, är 1 kvadrat, alltså 4 upphett till 2, a upphett 2. 9 är också n kvadrat, 3 upphett till 2. Och sen är 24, kan jag 2 multiplicerat 4, a multiplicerat med 3. Eller 24 då? Ja, 8 gånger 3 är 24. Då så, så har vi första termen är 4a, a därmed 3.